Damer och herrar, här är vi igen. Oskar, vi började lämna det sist. Innan vi gör det så vill jag säga några saker. Tack för att alla tittar och supportar, tack för alla tummar upp. Vi nådde inte de 200 tummarna, men jag tror de kommer, för det går snabbt nu. De här videorna är populära då, tydligen. Ser ni den här videon nu så streamar jag antagligen på Twitch. twitch.tv/polskygbg. Så om jag inte gör det när ni ser den här videon så gör det en annan gång. Men gå in och följ där, för det är där jag streamar nu för tiden. Så, med det sagt så ska vi köra igång. Jag har ändrat mig. Jag körde ju Citaro. Vi ska köpa en ny buss nu. Det är tydligt det. Vi ska köpa en ny buss. Jag körde ju Lions ett ögonblick. Jag körde ju Lions man. Men jag tror jag kör Mercedesen faktiskt, för att vara helt ärlig. Den har mindre svängradie. Och väger lite mindre än de andra. Och kostar 100 000. 192 000. Vi kör den Citaro. Den. Test drive. Jag håller fortfarande paraplyt där. Som du ser. Öppnar och stänger framdörren. Jag tror att den är mycket mer skönare att köra. Ja, det är den. Vet du varför? Så jag berättar för er alldeles strax. How do you like this bus? If you change your mind, you can choose another terminal. Den här är mer riktad mot mig. Den här. Ja, vi kör den här. Så. Parkeringsbromsen av. Den har lite annorlunda system. Vi köper den här. Jag vill måla den dock. Den här känns mycket tryggare. Yes. Good choice. What a great bus this is. Ah, en kollega. Det var fucking tight dock. Vi ska åka måla bussen. Dra på speedlimiter. Här är vi nu. Där är mysigt. Åh, jävlar, nu svänger lite galet. Den är mycket lägre också. Överlag så gillar den här bussen mer. Direkt off the bat, så att säga. Så jag försöker att inte smälla nu så får massa böter. Med tanke på hur... Alltså med tanke på vilken böter vi fick och vilken lön vi fick. Så tycker jag inte det var så illa pinkat ändå. Jag har inte satt på lampan än. Funkar lampan ens? Och när jag missade. Jag missade av fort. Det är som de flesta bilarna har respekt för mig. Det här är tight. Jag ska vara helt ärlig med att säga. Jag vet inte vad jag tycker om den här staden. Den. Den känns ganska mysig ändå. Men nu åkte fel igen. Oj. Ja, vi får se. Vi kommer fram helt enkelt. Jag bara kör nu. Det är en kollega. Är det en kollega dock? Jag vet inte. Han har passagerare i alla fall. Jag är inne i free room just nu. Heter det här. Intressant. Men jag ser fram emot att... Utan fönster lite. Jag ser fram emot att börja jobba. Jag fick massa kommentarer. Jättekul med alla som hashtaggar. Det är som vanligt en hashtag i slutet, va? Och den hashtaggen i slutet visar på att ni är supporters och in i bomben. Där ska vi in. Måla bussen. Står en tomte och väntar på mig. I want you to meet somebody. This is Ted Kane. He's the spokesperson for economic development here in Angel Shores. I'm very glad to meet you. It's good to see the city has a public transport system again. Ja, det har du. Like a proper transit company to me. Let's get it looking like one too. Right, it's time to put some branding on our buses. Don't worry, the paint shop has got you covered. Nu snackar vi. Nu målar vi den här jäken. Primär färg. Åh, det är den här jag vill ha röd, vet du. All your changes to bus comes with a price tag. You can see them in the bottom right section. Ja, det är 1000 spänn för. Kör den sekundär color.
Ja, det är synd att de är låsta. Vi får hoppas på att vi får jobba upp det där, va? En metallic finish på den här. Wraps. Har vi några wraps? Wow. Damer och herrar. Angel Shores. Vad är det där ens? Nej, jag vill ha något som... Den är ganska cool. Lite portobus. Reride with pride. Trevligt. Det där ser ut som en matta. Det är ganska cool faktiskt. Dekaler. Nej, jag kan sätta på egna dekaler. What the hell? Gubbe som är G då. Vad är dekalen då? Åh, jäklar. Får jag flytta runt den? Åh. Det här kan man ju mycket med. Den bussen heter G. G. Jag vet inte varför G, men det är... Vad har vi för mer dekaler? Vi har massa, men vi kör... det finns flaggor och grejer också, inte det? It's the G-bus. G-wagon. Jag är sån comedian. Apply changes. Nu. Nu snackar vi. Ah, vi drar. Take it to the streets. Ah, det var inte svårt det där, ska jag tycka. Jag vill gärna jobba nu. Det räcker så. Now that's what I call properly branded. Wow, looks great. I've already planned our next step. Sorry to interrupt, but Mira, I need you to discuss our expansion plan. Åh, gud. Ja, köta då. Okej, gå ut då. Of course, Ted. In the meantime, how about you drive the route again with our new and freshly branded bus? I'll give you a call later. De har alla med som ett barn. Ska jag tycka. Open the map menu. Ah, vi har Highlander. Det är gott folk. Det är stort det här. Oh my god, måste sign. Select route. Route 2. Drive now. Här är min nya buss. Accept. Ska jag vänster nu? Damer och herrar, nu kör vi. Jag är rätt så nöjd med det här alltså. Special trip heter den här jäkeln nu. Riktigt pissig väder. Jag vet, många vill ju köra... Alltså när det är sånt här väder så det är buss, det är bussfest så att säga. Jag ska lära mig nu och kolla om det kommer någon med... Ja, det är ju rullstolslamp direkt. Nu kan jag med handikappslampen och sånt där. Hey, it's Mira. I hope everything went well. I've already got our next steps ready. I want you to meet someone. I'll invite her into the call. Åh, gud. This is Trish Harper. I'm the spokesperson for tourism and culture. I'm so glad to meet you. And I'm so excited about connecting all the cities and interests to each other. Let's start with the West Oak Club. It is the heart of the city's nightlife. It would be great if people could take the bus home after a long night out.
Vad ska jag öppna mappen nu för? Jag träffar en curbstone, det är inte bra. Jag vill ha en perfect run någon gång. I'm on a bus. Det är G-bus ska jag mäta för. Det här händer. Jag vet inte varför de vill ha köpt den här kartan. Jag gillar inte det här. Potthål. Man ser ju knappt potthålsen. Jag blir ledsen här. Hörde ni min röst? Det här jävla spelet. Det är ju mysigt dock att säga. Ja, det ser inte... Det är grönt. Det är svårt. I vanliga fall så har man har ju inte rörelsen så som de har det här. Utan rörelsen brukar oftast vara framför oss är också. Alltså framför korsningen och inte bara efter. Vi är punctual, men jag undrar... Åh nej. Railway ticket, one trip, one. 3,80. Nej, jag fick för mycket. Bro, varför säger de ingenting? Varför säger de ingenting? Varför säger de inte? Varför säger de inte att de får för mycket, du vet? Snikna jävla hela gänget. Annars är ju spelet snyggt. Vad tycker ni? Rampen ska av. Släppa rätt på takanten nu. Bort. Goodbye. Bye bye now. Hey. May I have a ticket, please? Absolut. Jag ska ha för något då. Day ticket. Regular day ticket. En. Jag fick 10 och det är 6,20 kostar den. Då 3,80. 2. Thank you. Har du allt eller? Matematiken är inte den bästa, märker jag. Ja, vi är snart färdiga. Det är 2 platser kvar. Gött. Jag minns när jag gjorde det förra, sist vi körde. Så gjorde jag sånt avsnitt på 1 timme. Då skulle jag tjäna pengar gräs. Gick åt helvete totalt, så jag tror jag inspelningen blev korrupt och något. Det var jätte... Det där det gick ut för. Speciellt när jag säljer det jävla entertainment-systemet och grejer för att kunna pusha mitt andra content. Ur min väg. Entertainment-systemet var ganska genius idé dock. Så är det med rullstol också. Jag ser dem inte alltid. Så, gå på. Hur fan hur funkar rullstolen där då? Det var sån... Och gå vidare. Jag fick set retard strength. Det var hur mycket hjälp man får med bromsen, vilket är bra. Jag ska inte create a route nu. Får jag köra färdigt den första routen jag kör här, eller? Okej. Okay.
Nu ska jag lova. Ja, vi vet att du behöver rampen. Jäklar, jag till... Jag kunde nila med rampen också. Visste jag faktiskt inte. Kom an. De går rätt genom kameran där. Nu antar jag att vi ska hem. Så det är någon som snarkar bakom bussen igen. Så jag kollar det varje gång eller? Det får nog göra. Ut! Din trötta jävel. Så, create route. Okej, okay, vad vill du att jag ska göra? To connect St. Anthony och West Oakwood. Var är St. Anthony då? Här. Okej. Okay. Create a route då. Vi vill ha... Därför blir det long way round, tänker jag. Okej, så då börjar vi här, eller? Jag ska börja här, eller? Nej, det är route 2. Hur gör jag nu då? Vadå, escape? Create route. Du vet, jag får inte någon som helst hjälp här. Börjar vi med den, eller? Oh my god, vilken bugg. Ja, men jag vill... Du vet, okej. Okay. No. Det är route 3. Så time warpa till... Wow. Baby. Den försvann den. 10 pm och 12 pm, okej. Hur time warpar jag då? Jag lär döpa om routen så det heter route 1 och sånt. Min Mercedes. Accept. Trish is absolutely right. Let's drive our new route at night and enjoy the pulsing heart of the Angel Shore nightlife. Kommer att fylla dem på... Mercedes. Adjust time. Okej. Okay. En pita bus vi kör då, eller?
Peak time buss. Advanced time. Wow. Men sluta regna nu. Nu kommer kvällen nu. Let's find out if the people of West Oakwood like their new bus line. Kör vi buss? Det är fest nu i stan. Och G-bussen kommer här nu. Nu är jag klar. Det är bara kör här. Det finns ingen som helst. Ja, nu stänger vi av. Nu är det fest här. Bara... Hörrni. Wow. Nu! Släck du, vi dimmar i belysningen nu. Eller? Min gode herre, det känns ljusare nu ändå. Jag har ingen lampa på ens, vet. Jag kör om här. Harsh breaking is... M. Så jag antar att M då... gör att jag bromsar mjukare, eller? Kan man hoppas. Parkeringsbroms, ut med rampen. Kneel that shit. Öppna dörrarna. Too late! My bubba! So, where should we head next? Är det mitt fel? Att vi är sena. Vi är tvärsena för att jag startar så långt ifrån. Ja, det var så mysigt. Oh my god. Oh fuck, det var nöt det smäller. Vi är så sena. Men mina lights off. Ja. De är bra, de är krävande nu. Har ni ens biljetter under mest? Jag vill kunna kolla bak, jag kan inte det. Last episode of Spring of Affection was a real cliffhanger.
doing? Vet du vad, det var så moderna bussar och skit. Finns det ingen som helst... han måste ju ropa bakom han ska ut med rullstolen. Jag är 5 minuter sen för att... Jag vet inte varför den gör så. Det var ju jävligt buggigt kan jag tycka. Jaha, vad ska du ha nu då? Du är en vecka vill jag se ut och festa nu, eller? De pensionärerna är exakt med pengarna. Så kommer du, du vet. 1, 2, 3. Ja, men... Jo, de behöver en signal för han med rullstolen, ifall de som är funktionshindrade ska av. We have to visit the lighthouse at night sometime. I heard it looks amazing in the dark. Jag antar att han ska av här. Jag hörde någon som sköta. Han skulle avbanna med det. Här kommer du, hallå. Och du var en så långsam jävel. Hey, I have a ticket, please. Jag ska ha en senior one way ticket. På... Nej, jag fick fan inte rätt pengar. 3 och 20. Jo, det är så dumt att jag började min route så långt bort, för nu är jag sen här. Det de sagt att ta det till hållplatsen och så kan du lösa det därifrån. För nu fick jag åka typ 3... Jag får inte köra höger där. Eller? Hej, jag är på att hålla oss överallt, kan jag för er. Varför skit du vad jag har gjort där framme? Det ska vara helt ärlig. Man säger att det är en festdag det här. Men... Det är bara pensionärer. Hello. I need a few tickets, please. Ja, så jag får en ticket. Behöver en tumnagel bara. Senare ticket. 3 trip, 1 trip. Ja, 4,60. En hållplats kvar nu. Den här hållplatsen var det värsta jag sett i mitt liv. Det var 20 meter från den här hållplatsen till nästa. Kan inte gå den vägen. Är ni så lealösa? Det var ju nödvändigt. Det gör för fan inte så. Men, du var här jag var förut. Jag är ju exakt... Nu åker vi. Ska vi köra igen, eller? Ja, vi kör igen då. Så, vi kommer streama sen på Twitch då, som sagt, i alla fall. Vi kommer inte köpa simulator dock. Det kommer vara andra spel.
Nu borde vi vara on time här dock. Nu är det fest. Det är en feststart nu. Hör ni det? Intressant att jag festar där. Jag hör musiken där bak. Men vi ser inte i pensionärsområdet. Lingonliljens ålderdomshem. Där alla pensionärer åker klockan 10 på kvällen. Jag fattar inte vad de gör. Är det Miami vi är i? Det skulle kunna faktiskt vara. Den här routern vill jag gärna köra bra nu. Men det känns som... Ja, det är 1.20. Ni ser inte det för att jag sitter i vägen. Nästa avsnitt ska jag flytta kameran. Och se om det är rött ljus här. Men det är 1.20 kvar. Så nu vill jag gärna vara i tid, känner jag. Jag ska inte ljuga för, UIT i det här spelet är inte någonting jag hade önskat. Min värsta vän. Det är 52 sekunder kvar till hållplatsen. Jag får pressa på nu. Tryck på gaspedalen, din fete jävel. Fabromys kör här. Så det är 15 år sedan innan det här för saker jag inte vill prata om ens. Kolla här, vad är det här för gäng? Ni gillar den jäveln. Jag kan uppleva det i busstoppen. Just one ticket, please. Jag kör ju för fan fel route! Jag är ledsen att säga det. Ni kommer åka med till ett annat ställe nu. Jag har ju åkt fel route. Hur mycket ger du mig? 200 spänn. My god. Nej, vad fan. Ja, du fick för mycket nu. Ut i bussjäveln, för fan. Jag kör fel här. Avsluta routen. Någon fick svår det i bussen nu. Jag är ledsen att säga det, alltså, ni åker med hela vägen. Ni får åka någon annanstans. Väldigt otydligt det här. Out of hours, route 3 står där nere. Då är det som fick mig att... Svara om 30 sekunder. Fan, vad dumt. Det måste vara jag som är trasig, eller? Jag får dra rött nu, känner jag, om jag ska hinna med det här. I potthåll så överallt också, dessutom. Jag kör om här. My ass! Ja, jag fick böter. Skit i det. Vi kommer i tid i alla fall. Det är teethole överallt, potholes. Ut i bussen allihopa. Det är inte alls dit ni ska vara. Ja, oh, det gud. Vad ska du ha för något? Student, one trip. Mm, det var bra det. Jag är lite sned för att vi... Jag tänker, är det jag som är det huvudet? Kolla, det står en jävel i dörrjäveln. Vad i helvete sysslar du med? Är du helt i huvudet? Seriöst då? Han var när du åker och ramlade ut. Sure. Då var ticket, hör du va? Varför sitter du bredvid en främling? There it is. Sure thing. Here's the ticket. Here you go. And here's the ticket. I had a ticket yesterday. Ja. Hold on. Han har ingen biljett den jäveln. Tror du vi är senare nu eller? Är vi hinner fan med det? Gud, vad sned jag blev på det där. Han står så. Åker, du vet. Järndörda jävlar. Jag förstår att det är bussimulator och så, men det är Gear Group. De försöker göra det bästa. De försöker verkligen.
bus driving. Hi. I would like to buy some tickets, please. If you block the door, ass. The driver comes over and scolds you. Fick jag... Har du fått betalt nu? Jag fattar ingenting. 2-1-1... Oh. Nej, jag vill inte se en katt. Hur går det med rullstolsgubben då? Ska du av eller? Det ska du på. Nej, nu antar att du inte ska med eftersom jag har öppnat upp rampen för det. Passenger left behind. Gott folk, det är allt för idag. Tack för att ni har tittat. Måste jag känna att det är fan konstigt. Är det jag som... Har jag tappat det? Har jag verkligen inte kunnat lösa det här spelet efter mina förmågor? Eller är det bara jävligt dålig UI? Jag minns så fan att det här funkar för 3 år sedan. Med det sagt, syns på Twitch. Om inte, syns vi i nästa video som kommer i veckan. Puss och kram, ha det gött. Hej då.